sen tror jag. Ja, klockan är 8 så jag ska bara ta några minuter och dra ett 2 veckors scenario här som föranleder kvällens övning som jag fått hjälp med av Stellan ordna. Den här bilden är ju postad sedan tidigare på Facebook och briefing och i Messenger. Ska vi se då. Sådär, och det här är alltså lägesorienteringen, den är också postad. Jag tänker inte läsa det här, den får ni läsa själva sen. Men jag kommer att dra den i grova drag. Och det är ju så att vi har ju jägarförband i några områden som är förhindrade att genomföra sina order på grund av att stormaktsråd har luftlandsatt trupp och understöd med helikopter i de här områdena. En del är bortanför gränsen och en del, ett område är ockuperat på vår sida. Och de har gjort halt och håller sig 56 kilometer ifrån deras mål. Och de bara håller låga ställningar och observerar och rapporterar under tiden som man har begärt hjälp av flygvapnet då. Och viktförbanden har fått order att vecka 37 genomföra spaningsföretag i de här områdena. Och även attackledare genomföra en skarp övning i, som vi kan, kanske inte är värsta scenariet, men det är måldata som bygger från jägarförbanden. Och det är troligt att det kan bli mörker och då försvinner verkan i en grupp från ett flygplan som är tvunget att ha lys eventuellt. Så det är anledningen till att vi tränar det här idag med alla divisioner. Så här ser det ut. Efter morgondagen så påbörjar vi, efter ikväll så påbörjar vi taktisk spaning i de här tre områdena och vi har spaningsorder för 3-6 företag. Och de startar den andra som ifrån Sochi, Gdauta och Sukhumi. Nytt är även på anmälningslistan att där har vi en kolumn då för de piloter som har genomfört spaningsutbildningen som Scandfox och Sive har hållit. Så att där kommer man ha, vi kommer starta spaningen imorgon och innan jag säger imorgon då är det onsdag nästa vecka till och med, eller måndag till och med onsdag nästa vecka. Sen sätter vi anfallsorder och då har vi riktiga måldata också. Så det är lite övergripande vad som kommer att hända. Och till kvällen här nu då så har jag fått hjälpa Stellan och vi har gjort en övning som är baserad på de måldatorna och de mål som vi har fått av jägarförbanden som sagt. Det var allt jag tänkte säga där. Kanske jag glömt någonting men lite information om det här i alla fall. Tackar jag och lämnar över till Stellan. Ja, alltså, vi brukar ju, P.O., du brukar hålla lite. Vi behöver fördela lite folk om vi, är det sådana som inte är uppsatta ännu? Ska se. Vi behöver ju jämna ut lite grann så vi får en grupp. Så. Jag kommer inte vara med och flyga för jag har problem med mitt headset. Jag kommer att titta bara. Men du är inte... Jag är inte uppsatt någonstans. Du är inte uppsatt, nej just det. Nej, det är samma sak för mig. Jag kommer inte med att flyga. Nej, just det. Men jag är inte uppsatt heller. Jag är inte uppsatt, nej just det. Kan någon hjälpa Stellan? Och... Jag sitter och bockar, men han kan ju... Vi kan börja med briefingen kanske så fixar vi lite. Ja. Ja, alltså det är inte allmänt så vi behöver, ja det spelar ingen roll, det kommer att bli någon grupp tom i alla fall. Jag är inte uppsatt ännu för att jag kan ju liksom hoppa in var som helst. Flyttar man en från gul och blå så får man jämnt över hela. Så att,
Jag får göra det, jag gör som jag. Det är MacDub här, jag vet inte, jag ser inte. Han kunde väl få... Just det, därför det står frågetecken på. Med den där dörrågans. Där har vi en. Ska vi se. Då tror jag alla utom MacDub är närvarande. Är det någon som inte har skrivits upp sig på listan som har tänkt flyga? Som ja, det är ju jag det som kan hoppa in. Jag kanske vi ska slänga in dig antingen i röd grupp eller gul grupp. Ja, i och för sig. MacDub där skulle jag kunna hoppa in. Ja, jag tänkte det. Jag ser ju det. Mm. Ja. Då får han fylla någon av de andra om han kommer sent. Så. Sen är det Spektor som är ensam där uppe. Spektor, är han här då? Ja, vi kanske. Du får jo, gå... jag är här. Ja. Jag flyttar ner dig till röd grupp där. Så då har vi en. Du ska en, ha. Vi har en röd. Victor 26 Spectra. Jag ska skriva lite på mig här också. Vad vi har för någonting. B5. Ställan, du fick B5. Victor 51. 51, ja. Jag ska bara se vilka andra jag har. Jag vet inte om jag passar så bra som rotechef direkt. Ja, det är bara rotechef kvar nu. Men det är så att fyran är varje grupp ska fälla bomber så att det blir som en trea istället. Ja, just det. Det är fyran som fäller bomber. Ja, ja du kommer följa med anfallsgruppen så det blir tre grupp som går in. Det blir bra. Oh. Den fixar du, Lasse. Då ska vi se lite vad vi har. Vi har alltså en röd och så har vi gul 1 över 2 grupper och sen har vi blåa plus gul 5 och så har vi tre grupper i andra. Ja, men det funkar. Det funkar. Då ska vi se. Vilka kommer att sända? Kommer det finnas spectatorplatser ikväll? Ja, du menar extra. Bara hoppa in på servern och sätta sig i en maskin. Ja, men då säger vi att ni sätter er i röd grupp 1. De är ledare. Ja, just det. Sen finns det en. Det finns en som heter ATC. Den kan man sitta i också. Det finns en tornkärra som inte ingår. Det var det ifall vi inte hade något torn så kunde jag sitta i den och leda. Men inte Storm skulle leda sitta i den, eller? Ja, just det. Du kanske vill ha den. Så jag tänkte att du hade... Ja, det går ju bra och sen de som vill titta, det är ju bara hoppa in på servern ändå. Låt att se igång så kan jag köra race eller. Men jag hade gärna velat veta. Ja, men ta du ATC kära. Det är fyra platser i rödet så det ska ju räcka. Vi har bara två som ska titta. Men då hörde ni det, vad blir det? Defrag och vem var det mer? Var det silver eller vem var det mer som hade problem? Det var silver, jag hörde. Då tar ni ettan, tvåan, trean eller fyran i första grupp. Ja. Och så vill ni titta på enskilda flygplan så tar ni F10 och så F2
F10, klicka på vilken kärna ni vill följa, sen klickar ni, trycker ni på F2. Jag är helt trött i huvudet. Då följer ni den kärnan. Ja, ska vi köra igång? Ja, ser ni min... Ja. Ja, jag har ingen, så jag får i den här PDF-tjosan så får du inte göra någon sån där visningsläge, så jag får rulla på den lite grann i det här läget, men det går väl. Noel, och vi talar den här kvällen som Pakistan sa där. Det här är ju en ren förövning. Vi ska bara träna, så att enda målet är att flyga förband i mörker och flyga med stor precision, framförallt både med fart och bankningsvinklar och annat som ni ska se. För att det här ska fungera med bomberna så att de kommer på rätt ställe. Det är inget speciellt väder. Tiden ligger 19.30 i simulatorn och det innebär att första varvet vi kör, vi kommer att köra två varv, är tänkt. Och första varvet är kvällsljus. Det är alltså inte helt svart. Det är solnedgång, speciellt när ni svänger upp så småningom mot molnet så kommer ni se att ni har en röd fin solnedgång. Andra passet däremot när Paxam jag testade, då var det faktiskt ganska svart. Speciellt bortåt B2, B3, för då börjar man gå ut i gränsen på den där kartan. Hopp. Sen heter det Hattefuran som Paxam sa igår. Det här är målet norr. Det syns faktiskt det gamla tornet här. Det är en fällning till och med A32 det här med de bomberna. Och det är första bomben det här. Och den har ju tänt lite sent. Alltså i verkligheten så tände bomberna på en aneroid. På en viss höjd. Så att säga. Den är tänt lite tidigt eller lite lägre än de andra tre. Och så här måste det se ut fredstid för att vi skulle få anfalla. Vi måste ha alla fyra bomberna synliga. Ska vi kika lite på utgångsgrupperingen. Vi står alltså på Krymsk 1904 och vi använder bana 06. Hela kvällen. Och jag har satt lasten på verkansgruppen på två raketkapslar gånger 12. Det är lite lättare att hålla farter och sånt där än om vi har fyra. Lysbomfällaren har fyra bomber. Det var standardlasten. Vi fällde aldrig någonsin åtta. Och det räcker ju med fyra eftersom det är bara tre flygplan som anfaller varje gång. Och sen X-tanken är hängd och robot 24, det är standardlast helt enkelt. Och ni har inre bränsle, 100%. Och det betyder om man då tankar, när vi tankar om man sätter 75% bränsle, då brukar det ger ungefär 100%. Alltså inre bränsle. För det blir så rackans tungt. När jag körde det här runt så landade jag med runt mellan 50-60%. Så att fyller vi även X-tanken så kommer vi upp i 70-80 någonstans, så det är lite onödigt. Bara besvärligt eller annat. Så här står vi uppställda. Det är blå. Hela divisionen står på den där plattan. Och den röda och gula de står i de här olika värnen. Helt enkelt. Och vi ska ju starta åt det hållet. Och det kan vi se då att när vi har gjort ett pass. Vi ska titta sen på navigeringen. Så kommer vi in härifrån. Det är de här strecken. Bryter åt vänster och landar på enklaste sätt bara vanligt varv. Och då gör vi så att den röda, alltså det blir första division plus den första gula, gul 1. Att ni taxar upp och så stannar på den här långa taxibanan här. Medan de andra som har kört det blå spåret, de svänger av och stannar här nere på den här taxibanan. Så vi slipper köra in i de här värnen igen. Ser inte var det pekar. Nej, ser inte. Ja, här är det. Det var värst. Hur kan man göra då? Kan man lösa det? Vilken grupp ska ställa sig på norra? Om vi säger att det är röd på den norra raka sträcket, raka taxibanan, där står de som flyger det röda spåret och det är första division plus första gula, alltså gul 1. Ja. Röd 1, röd 5 och gul 1. Och på den här krokiga södra taxibanan där står de andra, alltså blå plus gul 5. Det är för att vi inte ska behöva köra in i de här värnen igen. Ja. Alltså ni ser inte den. Nej, just det, exakt. Du menar norra och södra uppställningsplattan, det är det du menar? Nej, taxibanan. De långa taxibanan. Ja,
Okej. Okay. Den långa, raka. Taxibana David. Nu ska vi se lite grann om jag väljer den där. Ser ni den nu? Nej, det är inte. Väljer streama skärm istället. Har du valt streama skärm? Ja, det har jag nog. Då borde man ju se den. Eller dela din skärm. Nej, du har nog valt att streama applikation. Programmet. Ja, men det är en lång taxibana och en kort taxibana. Det är väl inte så konstigt. Nej, den långa, raka, parallella taxibanan. Det ställer första plus första. De som flyger den röda spåret det, helt enkelt. Kurva de andra bakom. Ja. Så står de andra där nere. Ja. Annars blir det ett evigt strul att försöka köra tillbaka till platserna. Målet är inget att diskutera. Det är sådana här stora fabriksbyggnader och det är väl någon sorts elektriska stationer. Utan, så det är inte, enda målet är inte att det ska vara svårt att hitta målet. De här kommer ni att se jättelätt. Och träffar ni rätt i målet så kommer de att försvinna. Eller så står de och brinner. Så målet är enkelt. Och det är inte något som helst konstigt. Navigeringen då? Nu är det de här. Det finns en röd navigering och en blå. Och de är ju i stort sett helt lika. Och det är alltså första divisionen logiskt sett går i den röda. Andra division går i den blå. Och sen så delar vi på gul. Så gul 1 går i den röda och gul 5 går i den blå. Så det är så de är lagda. Och de ligger ju på 1999 så att säga. Så det är inget speciellt. Och de består av en brytpunkt 2, 3, 4 och målet på femman på M5. Och sen går de ner via en sexa så kort som möjligt och hemåt för landning. Och där vi kan se här nere står ju fördelningen. Och sen är det ju så att om vi har 3 minuter mellan grupperna. Jag har satt det så att vi använder kanal 1 i det röda spåret och kanal 2 i det blå varvet. Det kommer ju inte att vara något speciellt prat så egentligen har vi inte behov av det. Man skulle kunna ligga på Adam allihopa hela tiden men det är ju ett övningsändamål det här kanske också får med oss radion. Det brukar ju vara så när vi flyger de här torsdagarna. Och så 3 minuter ungefär mellan grupperna i samma varv. Och det får tornet se till att styra. Det kan vi prata om lite sen. Och sen flyger vi då distansekonomiskt till B3. Och det är ju 675-700. Det är inte så där helt noga. Vi går inte med någon tidhållning eller så. Men ligger inte i 800 så för då kör ni i kapparan. Utan någonstans 675-700 fram till B3. Och därifrån ska vi se, då gäller Mach 07 fram till oss som 40, där själva anfallet börjar. Om vi då kikar lite på hur det här, jag tror, jag har inte jag någon pekare någon gång. Vad är det? Det här är det som står där, det kanske ni har läst igenom, det är det som finns i själva. Där är det. Jag tror att jag kan göra så här nämligen. Nej, kan inte. Det funkar inte. Jag skulle försöka förminska den här nämligen. Men skitsamma. Vi får bläddra istället. Så här ser det ut i själva SFI:n då, den riktiga SFI:n. Och det kan ni se nerifrån när radarspaning fix. Det är ju egentligen är ju lysbomberna avsedda att användas mot sjömål enbart. Och det kan ni se hur det ser ut när vi radarspaning fixar. Det kommer ju fyrgruppen och så delar den upp sig i en tregrupp som gör en sväng ut för att få ut avstånd. Och fällaren går rakt fram. Axlar upp och fäller sina bomber. Jag kommer inte riktigt exakt ihåg vad vi hade för värden. Men det spelar ingen roll för det jag har fått fram här, det är ju att där har vi den där förresten. Så kan vi nog göra. Nej, det kan vi inte alls det. Hur tycker det? För att få lite sådär. Det jag har gjort är att från avstånd 40 så svänger verkansgruppen ut
i det här fallet, vi gör en vänsteringång idag, då svänger färgkantsgruppen ut 45 grader och använder då 45 graders bankning i den svängen. Och sen går man rakt ut och senast på avstånd 30. Man kommer att vara på ungefär 32 när den där svängen är klar. Men senast på avstånd 30 så sväng tillbaka mot målet. Och den här gången med 30 graders bankning istället. Och sen gör man ett vanligt anfall. Utsväng på avstånd 15 och upptagning på 7 eller 8. Och de här bilderna här nere, det visar bara på. Den övre visar ju var 45 graders läget ligger. Det finns ju 1, 2, 3 streck ifrån lodäget och sen så är det ett uppehåll och så finns det ett lite längre streck längre bort. Så att det blir mitt emellan dem där. Där ligger 45 graders vinkeln. Och 30 grader. HSI nu. Ja, just det. Fli. Ja, just det. Fli heter det. Ja, flygläges indikator. Ja, men det är alltså, den är ju, om ni tittar i klockan 6 där, så är det ju 3 stycken. Ja, det är 2 små streck och så är det tredje lite längre och det är ju 30 graders vinkeln. Och sen är det ett uppehåll så kommer 60 graders vinkeln på samma sträck och så man får lägga sig mitt emellan dem. Och det där är ganska noga. Så flyg på fli, snyggt och prydligt. Och titta ner på så att ni låser vinklarna och håller dem snyggt. Så 60 grader bankning till 45? Nej, 45 graders bankning. Det är ju 45 grader. Ja. Från kursen mot målet så ska ni svänga med 45 graders bankning och 45 grader ut. Ja, okej, både och. Ja, okej. Och sen svänger du med 30 graders bankning tillbaka mot målet. Jag brukar själv göra så att när jag flyger in mot målet då ser jag ju vad jag har för kurs. Och så memorerar jag bara i skallen vad jag ska svänga ut till. Och det är inte så det är helt noga. Ni behöver inte svänga till 301 grader eller så, utan sväng till 300 eller 305. Alltså, det är inte så noga det hela. Jag är glad att jag valde fällare. Ja. Och sen är det ju så att när vi då flyger här, som ni ser den övre gruppen, så ska gruppen ligga i flank vänster, så att fyran som är den röda, så fällaren ligger på rätt flank, så att När man svänger ut där så ska ju han bara fortsätta rakt fram. Så att ni inte ligger i flank höger, för då blir det lite kaos när ni börjar svänga ut här. Och sen kan vi säga så att gruppchefen ger ett litet kommando där. Gul 1 uppdelning till exempel på radion. Det kan vi göra. Ska fällaren axa direkt vid 40 km till 09? För ja, i exakt. De filmerna som finns på YouTube så gör man det i 07, va? Jaha. Ja, det står att du har räknat för att det ska komma ihop så att man ska ha 09 då. Alltså. Ja, okay. Och vi gjorde, alltså i verkligheten så gjorde man så att då gick fällaren med zon 1 och då höll man 09 ganska exakt med den här lasten. Men jag har testat och vi får gå upp i zon 2. Så när från 40, tänd zon 2 och ligg kvar med zon 2, då får ni ungefär 0,91. Ja. Så att ni inte släcker ner till ettan, för då hamnar ni 86 och sånt där. Och då blir det lite snålt med bomberna där framme. De behöver ju vara tända i tid. Vilken höjd för fällan? Ja, det kommer. Jag ska bläddra ner, ska vi se. Jag bara säger att jag skriver rätt nu. 45 graders bank på första svängen och tillbaka svängen på anfall 30 grader bank. Jajamensan. Ja. Och sen ett vanligt anfall. De går väl iväg av sig själv, bomberna. Ja, de går. Vi kommer till dem här. Så här ser S-igt ut om ni tittar. Så sker den av så flyger man och då får man ju en tidslinje mot den där M5-punkten. Men sen går man upp och skedar anfall och då den andra bilden. Och då händer det en del. Då kommenderas höjden till 150 meter. Att det står 100 här, det är därför att det här är mot sjömål. Och ni kommer att komma... Zoomar lite. Ska vi försöka hitta ut? Simma in ett snäpp bara så ser man lite bättre. Ja, vi kan göra så. Där ser du. Så att den är bild nummer 2 där, va? När man går upp i skede anfall då får ni en kommenderad höjd på 150 meter. Och det kommer att vara så i navigeringen att vi går på lägsta höjd 200 meter egentligen. För det var den lägsta höjden vi fick flyga över land.
Men när ni går in med fällaren så sjunk ner till följ S-it. För det finns inget i vägen. Jag har testat och kört så att det går att gå på 150 meter och följa S-it på vägen. Och titta på den andra bilden. Där börjar liksom tidslinjen minska och då brukar jag osäkra. Då osäkrar man. Bild nummer tre där, när han ligger på bilden, då börjar hela tidslinjen att blinka. Och då handlar det om att trycka in avtryckaren. Och håll den intryckt. För sen efter några sekunder där, det är 4 sekunder, då sticker hela tidslinjen ut och blir full längd på. Och då tar man upp med 4G. Mjukt och städat. Och i DCS så blir det så att bomberna går så småningom när den här korsvisaren man tittar uppe på. Det finns en horisontal gul visare. Den kommer uppifrån och ner och när det blir ett kors mitt i fli eller mitt i horisonten, då går bomberna och då tänds den här fällaslampan. Så man behöver inte titta egentligen. Man behöver inte kika så mycket på själva fli, utan man tittar på G-mätaren så ni inte rycker upp flygplanet utan mjukt och städat upp med 4G. Och då går bomberna av sig själva. De går de allihop på en gång i DCS. Och det är det som är lite tokigt. Men det är inte mycket att göra. Men i de tutorials som ligger, va, så är det ju som du säger. Glöm inte osäkra. När det blinkar, tryck in avtryckaren. Vänta tills flits horisontella linje drar iväg uppåt och då drar man upp mellan 3 och 4 G. Ja, just det. Ja, om man tittar på jag flyger alltid på S-it. Ja, nej men det finns på vår chef har gjort en fin instruktion här. Och där går han på att flyet ger sig upp så att säga. Men här väntar alltså till den här linjen som blinkar, drar ut åt höger och vänster istället. Ja, just det. Det gör den ju samtidigt. Jag har aldrig tittat på fly hur. Ja. Det har jag inte, så att, men den sticker upp. Ja. Så att i verkligheten var det ju så att när man lyfte med 4G så mötte man den där korsvisarna på fly. Och så följde man dem. För då gick bomberna med någon halv sekunds mellanrum. Man hörde det. Boff, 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 boff gick de. Men i DCS så behövs inte det. Det är bara att lyfta med 4G så sticker alla bomberna samtidigt. Och sen är man fri och svänger åt vänster och kan dra ner igen. Försvinna därifrån. Och sen får man säkra. Sen har vi den tjusiga bilden som det här. Inställningarna. Det främre vredet det ska ju stå som vanligt på attack. Och sen om ni tittar på det bakre vredet där vi normalt ställer bombintervallet. Så står det faktiskt, det ser man inte riktigt på den här bilden, lysbomb på den inre ringen. Och så står det V rakt och HÖ. Det är alltså vänster, rakt och höger. Och den måste stå på rakt i DC så att då faller bomberna rätt över målet. För att annars så ser vi inte målet. I verkligheten mot fartygsmål så fällde man i det här fallet med den där inställningen i V, vänster. Och då får man ett styrkommando så bomberna kommer att ta 1 eller 2 kilometer till vänster om målet. Alltså bortanför målet om man ser det ur verkansgruppens synpunkt. Så fick man siluetter av båtarna. Det var så systemet. Men här ska det stå rakt. Sen om vi tittar på. Vi ska bara bredda tillbaka snabbt. På navigeringen lite grann så ser ni att. Målet ligger ju på 5:an och så går vi ner mot 6:an. Och där är det egentligen inga höjder direkt i vägen som man skulle kunna dra ner till 200 meter. Men efter mål dra ner till 400. Ni ska ju ändå ha det när ni går in i TMA. Och ingen återsamling ner vid B6 utan fällaren går ner för sig, går hem och landar. Tregruppen, ser ni varandra så håller ni naturligtvis ihop. Flank höger och bryter ett vänstervarv bara. Annars så ligger inte alltså samla för det tar en massa tid där nere. Utan gå hem en och en om ni inte hittar varandra. Så ni kommunicerar lite med varandra inom gruppen. Var ni är någonstans. Så vi kommer ner någon gång.
Fakini, det har skrivit där. Och så är det med call sign, tänkte jag på lite, att jag tror vi måste göra så att vi heter de här taktiska call signs. Röd 1, röd 5, gul 1 och så. För annars så kommer vi inte att veta vem som taxar ut, så att vi inte använder numren på fena. Det bryter ju emot lite vad vi gjorde i verklighet. Men bakåt på A32-tiden så använder man röd 1, röd 5. Då använder man alltid de här taktiska numren när man taxar ut. Och det underlättar väldigt mycket. Så jag tycker vi gör så. Vi struntar i de där fennumren här. För att underlätta. Jaha. Jag vet inte om alla har varit med och flugit i nattens mörker på låg höjd. Men jag har ju naturligtvis som vanligt tjuvtränat och flugit den här slingan. Och det är väldigt snällt terräng. Så flyger man på 150 meter höjdhållning hela varvet runt, så flyger man inte in några skorstenar eller någonting sånt. Nej, det är inte. Och egentligen är det alltså som jag sa, det är egentligen 200 som gäller med det. Och så får lysbomfällaren användas 150 när han får. Så får han följa systemet. Men vi kan flyga, det går att flyga på 150 som du säger. Det ska inte finnas något. Det enda är att det är ganska svart andra passet. Ställa. Vad heter flygplatsen för nummer? Som... Den heter 9004. 9004, och vi startar vilken bana? 06. 06. In mot östers eller nordöst. På 150, det är indikerat på startbasen då? Ja, 150 krymsk, så flyger du inte på någonting så att säga. Nej, just det. Ligg på luftdata hela tiden. Ja. Det, för att annars det är omöjligt att ligga och försöka följa terrängen med. Utan ligg på luftdata och flyg på. Så det ska inte finnas något. Och som sagt, efter anfall, stanna lika gärna på 400 meter. Det finns söder om, jag tror det är blås V6. Om ni skulle fara iväg söderut någon kilometer, då kommer ni in. Då höll jag på att slå ihjäl mig på 200 meter när jag räddade mig på den där röda varningslampan som tändes. För där är det 300 meter eller vad det är. Ja. Och som sagt, alla lampor på. Kör på allt vad belysning finns på alla flygplan. Fick lampan var vänster alt F, visst? Ja, den har jag programmerat. Ja, det är nog alt F. Vad det här blir... Vad sa du nu då? Kanal 1 eller kör vi? Ja, kör. Ska vi... Alltså, om vi vill så kan vi ju faktiskt ligga på Kryms kanal Adam hela tiden. För det ska ju inte vara en massa prat annat än bara uppdelningen. Ja, det blir ju prat om vi ska prata med tornet när vi landar. Det kan ju bli pratnytt vid tornet där när vi är så många. Så att vill man inte ha det så tycker jag det är bra att ligga på kanal 1. Ja, vi brukar ju göra så att under navigeringarna så... Att det är kanal 1 på den röda och kanal 2 på den blå. Sen finns det, som ni ser här på kartan borta vid 2. Det finns en konfliktpunkt där borta. Men jag hoppas att vi ska överleva det. När röda går ifrån 2 till 3 där och den blåa kommer farande mot 2. Då finns det en potentiell problem där. Men det får jag ha lite uppsikt på. Högre kurs håller högre höjd. Ja. Det är bara blunda. Sannolikheten att träffa är inte så stor. De har ju lyserna på. Jag brukar kika på. Jag har mappat F10-kartan så jag kan använda den snabbt och få en liten blick. Det kan vara bra. Ja. Jag har på det med F10-kartan. Det finns två olika mappfunktioner till den. Den ena, den hamnar man och så måste man scrolla. Vad heter den andra? En heter F2. Det är den som du scrollar. F3. Om du trycker... Nej, just det. Då har du inte tryckt F10. Nej, om du bara trycker F3 då får du en sån där förbeflygningsgrej. Ja, det var den. Det finns en där man kan komma till sin position och där finns en där man kan komma till början så att säga.
Vad har du? Det har inte jag. Och det är F10-position, men det är två olika i inställningen i alltså. Ja. Om du klickar i menyraden högst upp så kan du låsa F10-kartan på ditt flygplan. Ja, om det är det du menar. Om du klickar på den där kilen, ja. Längst till vänster är du där uppe, va? Ja, okej. Okay. Ja, då låser man kartan. För det är liksom lite besvärande när man ska tycka och se var man är någonstans. Och så hamnar man på utgångsbasen just på flygplatsen. Ja, just det. Ja, exakt. Nej, men det är som Lekan sa det rätt. Det är längst upp i menyraden. Jag har för mig det längst till vänster. Det ser ut som en liten spetsig pilspets eller någonting kan man säga. Ja. Och sen är det bara att zooma. Det kan du göra före start till och med. Ställa in det och så zooma så du får en lagom bild. Då kommer den alltid att följa flygplanet på den zoomen. Ja, Stellan, har vi några NVG laddat eller? Nej, det fanns inte på Viggen. Vad sa M? Night vision goggles. Ja. Night vision. Ja, det finns i DCS om ni vill använda det. Men nej, flygvapnet hade inget sånt. Den är kass i Viggen. Den är tämligen kass, ja. Ja. Vi åt morötter istället. Det finns ficklampa morötter. Ficklampa morötter. Och rött ljus i omklädningsrummet på A32 till. Jaha, tror vi att vi klarar det här nu? Ja. Baggis. Ska vi... Tog du ner servern igen? Det här har vi gjort förut ju. Så det blir bra. Det blir kul. En fråga. Vi som är fällare, det var någonting med att titta på ryssbomber om man skulle ställa någon höjd. Ska vi göra det där med takt in och så vidare, eller? Nej. Hallå? Nej. Hallå. Om du går tillbaka till den här briefingen och sen så rullar du ner till... Det är en avstånd du inte menar, va? Ja, det var 2000 och 3000. 1000, 2000. 3-1, va? Man kan ställa in sidoförflyttningen för fällning. Ja, nej, alltså den ska stå rakt. Mm. Alltså inställningen enligt den sista bilden där var ju att den ska ju stå rakt fram. Och då har den där sidinställningen ingen betydelse. Ja, just. Men det var någonting med takt in och sen var det 23 och sen var det någon 1-2 meter. Vad är det för någonting? Ja, det är sid. Det är om man vill ha den i sida, ja. Okay, i sida i förhållande till målet, ja. Då finns det en möjlighet att välja 1000 eller 2000 meter. Just det. Det är inget fel. Men det gäller om man ställer V eller, okay, eller alltså vänster eller höger. Det är taget. Och idag ställer vi rakt, så då har den ingen betydelse. Standard är 2000 meter annars. Om man gör så här. Mm. Vad heter servern då? Den kommer heta Nosigs officiella server. Jaha. Och behöver vi kika på anmälningslistan någonting? Hade vi klart för oss hur det såg ut? Ja, alla vet vad som ska vara nu, eller? Vi har röd 5 finns, ja. Och så finns blå 1, blå 5. Och så finns gul 1, gul 5. Ja, just det. Det är alltså röd 5 och gul 1. Det är de två grupperna som går i det röda. Och sen är det blå 1, blå 5 och gul 5 som går i det blåa spåret. Och ska vi göra så? Det var Storm. Var du som skulle sitta där uppe, va? Emil? Nej, va? Att vi anmäler, varje gruppchef anmäler till dig när man är klar. Och sen så... Du får skriva upp det här, så får du bestämma vem som ska taxa ut, tror jag, i starten. För det spelar ingen roll. I starten står man så vem som helst kan taxa ut. Ingen står i vägen, alla står i vägen eller på plattan. Så att vi får iväg dem med 3 minuters separation. Det är det. Alltså röd 5 ska ju iväg först och sen ska ju gul 5 iväg. Eller också startar de i motsatt ordning. Men jag menar, röd 5 och blå 1 kan ju liksom starta efter varandra, för de går ju i olika varv så att säga. Ja, är du med på det sättet? Men det är alltså
röd division går i ettan och så är det gul ett som går i ettan. Så. Ja, ja. Och så är det blå som går i blåa och så är det gul fem som går i den. Så det är ju liksom den interna separationen inom samma skjutvar kan man säga. Det är bara där som vi behöver separation. Du behöver inte separation för övrigt. Så det tar ju 3 minuter i bästa fall att få iväg det ena gänget och 6 minuter att få iväg det andra. Nej men. Hopp. Ja. Ja. Får mer in på flygplan brukar man säga. Ingen server. Nej, jag har inte startat den. Är vi klara? Fattas bara. Fattas bara. Ja, starta servern. Gå ner i kanalen då. Mm. Just det. Ja, just det. Behöver vi komma upp här och tala om att vi ska är klara. Det kanske vi ska göra. Ja, vi kan väl anmäla till tornet att vi är klara som du sa. Ja, vi kör alla av dem. Ja, släppa iväg och så hålla separationen. Ja, just det. Ja. Så det är bara att ropa. Ja, bra. Nu ska vi se lite grann från vitt och blå. Vitt och blå. Vi ser blå här då. Hallå. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hallå. Ja, det var ju ganska lite information. Eller hur? Men det ska nu gå bra. Det går nog bra. Vi kommer då ner i varje fall. Oh ja, garanterat. Det kommer man alltid. Har ni frågor eller? Allting är klart. Ja, jag tänkte på det om jag... Jag kommer väl antagligen att landa först här. Men det är ju två varv vi ska köra. Så att hur blir fördelningen sen då? När vi ska jag gå åt sidan lite grann så ni kan passera när jag står nere på plattan eller? Ja. Det är ju en liten sväng innan vi går in. Alltså när vi ska starta. Just det där kan vi alltså reda upp att vi står som vi ska göra. Så det är, jag tror inte det blir något problem där. Om det hänger med vad jag säger. Ja, just det. Annars är det flank i vänster efter start. Och sen vid B3 är det lång flank höger. Och så säger jag säger det på radio kanalet vad vi gör. Alltså uppdelningen när det är, jag säger att vi delar upp oss när det är 40 km innan målet. Så kör det, det är raketer vi ska lasta. Vad sa du? Det är raketer vi ska lasta. Det är väl kanske till och med förlastat, jag vet inte. Oh, okay. Ja. Det ser ut som att servern är uppe, så det är bara att hoppa in och starta laddarstickan och ja, slänga på beväpning och så säger ni på Discord när ni är redo. Så gör jag en anmälan sen. Ja. Vad nu är sättet vi gör det till den? Ursäkta, vad sa du? Har ni... Jag har inte vad du säger. Det bryts upp. Har du med nu? Ja, det spraklar och har sig. Okej, jag ska bara höra Viggen här. Jag var osäker på vilket nummer jag skulle ta. Spektor, du är röd 7. Ni skriver bara typ röd 7 eller röd 6 och röd 8. Så ställer han så. Vi skippar de här Victor 24, 26, 29. Mm.
Ja, okej, nu har jag skrivit det, men det gäller väl mer radiopratet då? Ja. Då måste jag gå ut och så förändra namn. Jag kan inte göra det inne på servern. Nej, du får göra det när du laddar in där. Vad ska jag göra? Ska jag göra 7? Ja, rör 7. Det är så som att vi redan är bestyckade. Så det är bara till att hoppa in och starta direkt. Ja, ja. Och 75% där, så det är 100% med. För min del ska vi ändra den biten. 75% ja. Så blir det 100% internt. Jaha, okej. Okay. Därför min står på 100%. Det är 75% internt, ja. Okej. Okay. Jag tror allting är redan inställt. Ser det ut som. Ska vi se. Röd. Ska vi se. Jag tar ner från bredvid. Det spelar kanske ingen roll vilket flygplan att ta. Jo, det måste ta efter det är ju numret att ha. Ska vi se numret. Jag har glömt 27. Röd 7. Victor 26. Är du spektrum? Förbindelsekontroll. Då tar du upp en. Och blå 5. 6. 8. Vad sa du, Lars? Vi ska inte starta motorn. Jo, vi kan den starta direkt när ni hoppar in. Okej. Okay. Gul 5 anmälan. 6. 8.
Blå 1, anmälan. Hej. Det blev dubbelsändning där. Vi får säga igen. Blå 1, motorstart. Blå 5, då är du klar att starta på den 04. Blå 5, klar, start. Gruppen röd 5, anmälan. Blå 5, full gas. Och blå 5, vi tar zon 3, 3, 2, 1. Tornet från gruppen Gull 5. Gull 5, kör på. Då är vi redo för taxi till aktiv. Ja. Det är uppfattat att ni har fortfarande 2 minuter och 30 sekunder i separation till blå 5. Så jag väntar med er en liten stund. Se om vi får röd innan. Ja, vänta då. Jag håller väntan. Och tornet blå 1, 4, redo för taxi. Det är uppfattat samma budskap som till gul 5. Ni har fortfarande 2 minuter väntan på separation för blå 5. Blå 1. Ja, blå 5, gruppen blå 5, kanal 2, skifte. Gruppen röd 5, allmänna. Åtta redo. Gruppen gula 1 anmälan. Två. Ja. Hör ni ingen taxi utan tillstånd? Tornat gruppen röd 5 är redo på taxa. Ja. Gud 3. Gruppen röd 5 klart taxa via via Cesar Adam till banan 04. Klart taxa via Cesar Adam röd 5. Gul 1, motorstart. Gul 5 till tornet. Gul 5. Ni har klart att taxa via David och håll kort vid taxibana Adam. Jag hade uppfattat att vi taxa via David och håller kort Adam. Gruppen röd 5, ni är klar att ställa upp
var det 04 QNH 2992, temperaturen 20 grader och moln på 5500. Klossen upp för gruppen röd. Tornet, gruppen gul 1, då är vi klara för taxi. Okej, jag ber er vänta en stund. Gruppen 5, när ni är klar starta på 04. Uppfattat, 3-5. Åtta redo. Gruppen rör 5, 100%. Bromsar i zon 3 om 3, 2, 1 och släpp. Från gul 5, repetera. Ni är klar att ställa upp på 04. Har du fått att gul 5, repetera, ska du upp 04. För övrigt så har ni 20 grader utomhus med en kurhakan på 2992 och bättre målbas på 5500. Röd 5, här emellan. 6. Ja, 8. Gruppen rör 5, flank vänster.
sätter upp en gul ett anmälan. 2 3. Gul 4. Gå tillbaka och hämta den. Jag tror det blev någon dubbelsändning. Gulet. Ja, får indikation på att vi har 11 mil, förlåt, 31 mil till B1. Har fel, eller hur? Ja, jag svängde vid B1 nu. Jag har 6 mil till B2 nu. Ja, jag rensar.
gul 1 bekräfta 30 km per. Stämmer. Bern röd 5 uppdelning.
06, lämna. Gul 5 anmälan. 6. 7. Röd 5 anmälan. Krimskornet, gul 5, med 3, avstånd 35. Jag uppfattar att dra kontakt med dig. Du har röd 5 framför dig och fortfarande ditt problem med att få resten av dem på kanalen, verkar som. Gul 5, ni har trafik framför er. Sved 1-0. 10 kilometer. Gul 5. Röd 7, röd 8, tornet. Röd 8. Vad är era intentioner? Ja, vi är på väg in mot fältet här och jag har sakta ner. Ja, det är uppfattat. Då är ni klart in för vänstervarv. Radar 4. Klart in vänstervarv, röd 8. Tornet röd, gruppen röd 5 i kommands. Här 15 km ut, önskar anlända. Det är uppfattat att du har din rotekamrat till din höger 4 km och försök forma upp innan ni kommer över fält. Och samt sänk fart till 550 och 400 meter. Röd 5, då har du trafik 800 meter till din höger. Röd 5. Gul 5 till tornet. Gul 5, kör på. Gul 5 och 3 hade vi klart in över plats för. Men ni har klart in över bas för vänstervarv. Följ efter röd 5 om ni har besiktat. Gul 5 klart in över plats. Det blir svårt att ha kontakt med röd 5. Ja, det är uppfattat. Fortsätt med ett större varv. Det verkar som att röd 7 och röd 8 har tagit ut det ganska mycket. Ja, det tog att vi tar lång varv. Tack så mycket. Gud, fan med kontakt med radarn. Och tornet blå 1, avstånd 34 på väg in mot fältet. Ja, det är uppfattat blå 1 och är ni klar över fält för vänstervarv? Klart in över fältet blå 1. Blå 4.
4 vill du ge en skjut av blå 1, svängriktning 231. Blå 2, då har du trafik 270, 2 km. Gul 50 tonet, då påbörjar vi varvet då. Det är fattat. Ja, tornet är röd 8, var klart Anna. Det är fattat, klart in över på final, bara 04. Klart in final 04, röd 8. Sänk farten till 550 och 400 meter. Gruppen blå 1, ni har ett ensamt flygplan 600 km riktning 299 på 300 meter. Rapportera i sikt. Tornet blå 1, placera plats 450 meter. Ja, det är uppfattat. Ska jag kunna få er svänga 278 så att ni inte kolliderar? 278, blå 1. Vi befinner oss 25 km ifrån basen. Väg 278, ta genast ny sväng 075. 075. Ja, kontakt med en under oss, blå 1. Ja, det är platt. Gruppen gul 1, vänliga samla din grupp innan ni kommer in med bas. Röd 7, röd 8, lämna upp banan när jag har möjlighet. Ja, gul 1, vi är 3 samlade och våran 4 kommer gå direkt in mot basen. Ja, det är uppfattat. Ni hade nästan ett kollisionstillbud på grund av att han svängde in på överbas. Röd 7 och röd 8, lämna banan. Gruppen gul 5, kan ni ta ner hastigheten till 350? Ja, gul 5, då är vi landningsklara på final. Avstånd 5. Ja, det är uppfattat. Jag vill att ni kommer förmodligen behöva gå lite på reverseringen då ni är ganska nära till röd 5. Och röd 5, röd 6, ta sista taxibanan och rulla hela vägen ut. Gruppen Gud 5, ni behöver nog inte använda någon reversiv. Jag har pratat, Gud 5.
1 final. Landningsklar. Ja, blå 1, då är ni klar att landa på 04. Snart landar 04, blå 1. Gruppen gul 1, begärna gul 4, kontakta tornet. 5 och 6, landa på. Ja, gul 4 har problem med SRS:en, så du kan prata via gul 1. Ja, det uppfattar att röd gul 4 är klar för vänstervarv på 04. Gruppen gul 1, vill ni ha tillslandning eller vänstervarv? Ja, vi kan gå vänstervarv före 04. Ja, det är fast. Gul 4, svängriktning till 03, vänster gulbas. Tornet blå 1 med 3 grupp, vi är redo för starten. Eller blå 5, sa du. Blå 5, 3 grupp, det är det förstås. Blå 5, ska ni flyga en till vända, eller? Ja, men samma vända, ja. Ja, det är för att klart ställ. Håll kort på 04. Håll kort på 04. Blå 5. Ja, gul 1, tornet, är vi klara inne över plats? Gul 1, ni är klara inne över plats för vänstervarv. Klart in, bara 04. Ja, det tog lite under flygplan på banan just nu. Det stämmer, det är gruppen blå 1, men ni är klara att ställa upp. Bara 04. Victor 43, lämna banan så spelas. Sändning. Tornet från gul 5 med 3. Kör på. Har vi plats på västra plattan för laddning och tankning? Ni kan komma in på platta 1 där jag står då för tankar. Och gul 5, när ni är klar så klar start bana 04. Klart starta bana 04 blå. Full gas. Avblå 5, 3, 2, 1. Gruppen röd 5 status. Vi kommer och parkera här ungefär och ladda om. Ja, det är fått. Röd 5, ni kan taxa in på plattan där jag står innan banan 04. Var vaksam på att Bertil 4, eller blå 4 står på plattan också. Ja. Röd 5. Om ni försöker få in er på höger sida om blå 4, om möjligt. Ja, vi får nog plats där. Vänster sida om blå 4, röd 5 tog prisplats.
Gruppen blå 5, kanal 2, kanal 2, skifta. Tornet gul 2 på final efter gul 1 landade. Nej, bara klart inte bara 04. Om ni kan ställa på platta 2 in till bana 22 för omladdning så hade det varit uppskattat. Rearming complete. Gul 2, landar du vänster eller? Jag håller med på vänster, gul 2. Ja, tornet gul 1, vi ställer oss på bortre plattan. Ja, tack så mycket. Alternativt gul 1 skulle ni kunna taxa via David till Caesar och hålla vid Adam in till platta 1. Vi håller här borta på den här plattan så länge. Okej. Okay. Gul 3 med dig. Ja, det är explosion. Ja, gul 3 från tornet. Du ser inte ut att brinna åtminstone. Så rök taxa tillbaka till plattan så kollar vi på problemet. Gul 3 har lämnat. Gul 2 står på fel sida i gräs. Ja, jag har lite problem här. Gul 2, du skulle behöva komma av banan åtminstone om möjligt. Gul 5 anmälan. Ja, då har gul 2 lämnat bara. Ja, du får slåta in en ny vigg om du vill ha snabb reparation.
Och tornet blå 1 redo. Gul 5 från 6, hör du med? Jajamän. Gul 5 anmälan. 6. 8. Och tornet blå 1 redo starta. Tornet från gul 5 och 3. Ja, tornet är tillbaka efter tekniska problem. Då är vi redo för taxi till aktiv bana. Ja, det är uppfattat klart taxi bara 04. Gul 5, taxi, klart taxi till bana 04. Gruppen röd 5 anmälda. Fortsätta rulla till banan, men okej, fortsätta.
Nu får ni backa bak lite grann så att gul 4 får komma förbi. Ja, okej. Okay. Aktuell 5, runt 6, backa in. Tornet är gul 5, det är redo för start. Ja, gul 5 vill ha mer gul 4 också. Eller gul 8. Gul 8 är redo sedan länge. Ja, just det, gul 5 är väl bara 3 grupp. Gul 5 med 3. Ja, klart sagt på 04. Repetera. Klart sagt på 04. Jag har fått gul 5 full gas. Ja, runt 5 är med ursäkt. Gul 4, jag kör fram på plattan där så ni kommer förbi. Fem är klar, ställ upp på 04. Klar, ställ upp på 05. Gul 5, skifta kanal 2. Skifta. Ja, bestämt. Tornet gul 1, då står vi i väntläge för 04. Ja, ni kan ju forma ihop er på väntläget för 04. Gruppen rör 5, 100% bromsar i zon 3 om 3, 2, 1 och släpp. Ja, gul 1, ni är klar att ställa upp när röd 8 har lämnat flygfältet. Jag har fattat gulet, vi ställer. Gruppen rör 5 grader till kanal 1. Ända.
Gruppen röd 5 allmänna. Åtta. Nej, men jag har mappat, men hör du mig nu? Då är det fel mappat.
Gruppen gul 1, krymskontroll. Gul 1. Ja, gruppen gul 1, jag tycker ni har tillräckligt med separation från röd 5 så ni kan fortsätta mot upplaget. Är det uppfattat gul 1, vi fortsätter.
en röd 5 uppdelning. Gruppen röd 5 går över till kanal Adam. Blå 1, sväng nästa möjliga taxiväg. Gruppen röd 5, anmäla. Sex. Åtta. Gul 1, bryter. Fyra, lämna banan. Överlåt, tack så mycket.
Tornet-gruppen HFM är 20 meter ut. Önskar landa. Gruppen Röd 5, du har kontakt klart innan vi har fält på banan 04. Klart innan vi har fält. Och sen 04, gruppen Röd 5. Gruppen 5 på final, landningsklart. Gul 5, klart landa 04. Tornet gul 6 är också landningsklar och kort final. Där, gul 5. Gul 6, klar landa efter noll. Gul 5, bara 04. Klar landa bana 04, gul 6. Och tornet gul 8 i sekvens bakom gul 6, landningsklar bara 04. Gul 8 klar landa efter gul 6, bana 04. Klart landa bana 04 i sekvens gul 08. Tornet från gul 5. Kan vi ta platta 2? Det kan ni. Nu får vi svänga runt. Gula ett anmälan. 2. Jag är med på det. Gruppen gula i tornet. Då befinner vi oss 20 km från basen. Kontakt klart innan vi fällt bara någon fyra. Har uppfattat gruppen gul 1 att vi svänger in över basen. Gruppen Röd 5 är redo för att landa. Gruppen Röd 5 klart in för bara någon fyra. Banan är fri. Röd 5. Krims, tornet Victor 78 kommer nog ifrån 500 meter. Victor 78, du kan lägga dig på medvinden för bana 04. Medvind bana 04, Victor 78. Gruppen gulet,
sänk farten till 550 i 400 meter. Medvind eller kurs 210? Ja, 210 för bara 04. Men jag passerar ju plats nu. Ja, men du kommer ju mot gul 1 nu så det är helt fel. Ja, okej, säg vad jag ska göra så gör jag det. Ja, du kan haka på gul 1 om du har dem till höger nu. Nej, jag har inte någon kontakt. Jag styr din kurs 210 istället. Ja, ta en vänstersväng så ta en nytt varv över fält. Ja, jag går kurs 210. Men det är ju han som är chef ju. Grupp 105 har lämnat banan. Säg igen. Grupp 105 har lämnat banan. Gul öppning och svänga in final. Sväng, svängryckning 354. Kurs 354. Chief, turn on the ground power. Copy. Ground power is now on. Gul 1, om ni är klar in, klar landa bara 04. Rapportera landningskrav. Gul 1, klar landa. Klar in. Gul 4, rapportera banan i sikte. Gul 4. Ja, du är klar in efter gul 2. Och gul 4, jag har banan i sikte.
Jaha, var det något problem med det eller? Ja, de går uppenbarligen inte när man har laddat om. Ja, okej. För Uno hade, som sagt, han fick inte iväg sina andra varvet. Men det var jättesnyggt. Nej. På första varvet. Ja. Ja, det var samma med oss. Det var likadant på alla. Om man inte tar ett nytt flygplan så får du inte iväg dem när du har laddat om. Uppenbarligen. Ja, då finns ju. Pastel för att det var det och inte jag. Ja, nej, det var det. Nej, vi hade samma, precis samma. Så där, är vi inne allihopa? Jag tror det. Jag drog upp McCannan här. Vi kan väl ta en liten, det tog ju lite tid det här. Men, det blir lite action-tid blir det ju. Ja, det blir det. Ja. Men är det något speciellt? Vi kan ju börja med första divisionen. Röd 1. Nej, den hade vi inte. Röd 5 hade vi. Röd 5, ja okej. Okay. Ja, jag tycker det gick rätt bra. Det var lite så med sammanhållning på vissa ställen ibland, men första rundan gick ganska bra, tycker jag. Det säkert slängde lysbomber perfekt, och vi, jag tror vi fick till det här med svängarna och det helt okej. Okay. Och jag har också för mig att vi alla träffar våra mål och så. Sen var det lite spritt när vi skulle landa sen, men alla kom ner helt okej. Andra rundan, då fick vi lite problem med att slänga ljus. Jag vet inte riktigt vad det berodde på. Men i och med att vi inte kunde få iväg ljusen så avbröt jag. Så gick vi tillbaka till Holland. Och ja, det var allt. Nej, det är nog programmeringens fel i modulen, att det inte går att ladda om och få dem att fälla. Okej. Okay. Men blå 1 där? Jo, flygning och navigering funkade bra för alla och bra formation. Första svängen där så kom ljuset lite för långt bort, så att det var precis i kanten på ljuset. Så jag såg några skuggor som jag sköt på, men jag vet inte fan om jag träffade något. Och de andra såg ingenting, men de sköt ner lite buskar och träd och sånt. Andra varvet så var det perfekt. Där satt ljusbomberna rakt över målet och vi träffade alla tre. Så att det var helt perfekt. Alltså. Bra övning, men mycket hackande hela vägen runt för oss i VR. Och Kane ramlade ur Discord och allt möjligt ljudproblem. Så att mycket programbugg. Jag blev mutad i Discord av någon anledning. Jag var tvungen att krascha programmet. Ja, men det har jag varit med om, att det har hänt att man blev mutad i Discord. Då måste man starta om Discord. Mm. Men det har inte jag upplevt har varit i samband med DCS. Så, utan det har varit något annat. Det har något annat. Mm. Jag har ju haft problem med att Discord bara stänga av sig ibland. När man flyger. Den har aldrig jag haft. Det var blå. Och det blå 5 då. Det gick jättebra. Vi var i 3 första varvet. Det var helt perfekt. Bomberna tände precis strax för upptagning. Helt perfekt. Så det gick jättebra. Andra varvet fick vi ju inte iväg några bomber. Men då sköt jag faktiskt på något som lyste där nere. Det visade sig vara en fabrik. För det brann som bara den när jag svängde runt. Om det inte var en förskola så var det en fabrik. Vad elakt. Nej, vad elakt. Men det gick, jag tyckte det fungerade jättebra. Det blir kul. Och, då är det gul 3. Gul 1. Gul 1, ja. Men det gick väl, jag tyckte det är ganska bra för oss. Faktiskt. Flöt på ganska bra med uppdelningar och allting. Och förutom den där lysbombsgrejen på andra varvet. Men på första varvet hängde de perfekt. När tände de? Var det före upptagningen? Ja, jag upplevde att vi hade ljus när vi svängde in, va? Jättefint. De låg jättefint alltså. Ja. Ja. Så det var. Och det är bara gul 5 då. Sista gänget. Ja, jag tyckte också det funkar bra. Vi hade väl också ljus strax innan upptag där någonstans här framme, var Ola. Ja. Det gick ju jättefint första varvet där. Så fick vi inget ljus andra då. Men det vet vi ju vad det beror på nu. Ja. Det var ju, ja. Så det var ju inget att snacka om. Jag tyckte det funkar bra.
Lite jag... problem i, på finalen fick jag sen. Lite nära. Mm. Jag hoppar ut här. Vad var det som hände? Fick de andra problemen också med ljuset för andra varvet, eller? Ja, det går tydligen inte när man laddar om. Ah, det är okay. Som Robot 75 var för något år just sedan. Just det. Okay, vi har ju aldrig kört vad jag kom på. De gånger vi kör upprepade hade det mina automat eller AI-ljus. Vi har nog inte testat att köra, ladda om helt enkelt. De jag fick indikering för ett last. Ja, det får du också om du lastar dem på yttre pilonerna under vingarna. Så då fungerar allting helt riktigt i cockpit, men det går inga bomber. Nej, vi skällde som fan på men det... Jag fick ju skäll där och jag skulle tåta på tårta och alla möjliga grejer. Just det. Ja, vinst. Jag fick en att jag tittade på hans flygplan under vingarna när vi flög. Då såg jag att jag hängde dem i sjön. Ja. Så är det. Sen bara en liten, det var någon som pratade om tankningen. Alltså det där med 75%. Har man X-tanken hängd och så tankar man 75%. Så att säga, då får man 100%. Då får du in inre bränsle. Det är så det funkar. Det är de där 75%. Är det där med procenten alltså? Ja, det är liksom tokig tanknings... Jag har skrivit till dem att de borde göra om. 100% ska alltid vara 100%, det vill säga inre bränsle. Och sen ska det vara en liten ruta man trycker i, kryssar i om man vill ha X-tanken. För som det är nu har du tanken fylld och så sätter du i 100%, då får du ju 124%. Och har du ingen tank hängd, ja då får du 100% utav 100%. Alltså det blir ju liksom fel. Men det är ingen som har ändrat på. Okay. Klart slut. Tack så jättemycket Stellan. Ja, det var kanon. Ja. Men häng gärna kvar ni om ni vill kolla tackvivar eller någonting så. Mm. Ni som har tid och så. Men jag behöver avvika nu. Men tack så jättemycket allihopa. Mm. Bra. Allihopa. Jag vill då se upp här på Skådnine på söndag. Mm. Ni som var med och körde Skådnine. Var det lag där också? Ja. Japp. Massor. Ja. Har ni kollat alla inställningar? För jag har inget lag i min. Jag kör VR också. Mm. Var det ett nytt uppdrag den här gången eller? Ja, det var helt nytt. Det var inget. Ja, oja, det var det. Ja, det var märkligt. Vad kör ni, HP Reverb eller? Quest 2. Okej. Men jag hade faktiskt inget lagg idag med mina Quest.